Ja, men det måste det ha varit alltså. Och det var långkalsipp på långkalsipp kan jag säga. Men det ser ganska vackert ut på bilderna, för jag förstår att bilderna här är lite av det du såg. Ja, det är det precis. Jag valde ut en serie bilder som jag tänkte vi kunde loopa i bakgrunden. Ja, det är mycket som är bra i Kristianstad. Du intervjuade ju bland annat, eller frågade Roger och mig lite grann sådär, om Kristianstad och så. Och på en fråga som du hade så ställde du mig alldeles precis. Och jag tror jag kan tala för Roger också. Hur ser vi det danska arvet? Ja, sa du. Just det. Och då fick vi börja tänka lite. Och jag som inte är skåning, som ni alla har hört från det här laget. Det enda jag kunde komma på är att man säger stora torg och lilla torg, som man inte gör någon annanstans i Sverige. Då säger man ju stora torget, eller stortorget. Men stora torg, det var nästan, det tog 5 år för mig att försöka komma in i den skånska rytmen och säga stora torg och lilla torg. Och det var det enda vi kunde komma på, så spånade vi lite vidare och sådär. Men du som har tittat nu på Kristianstad med dina utanförskapsögon, såg du något danskt? Ja, men Heliga Trefaldighetskyrkan känns ju påtagligt danskt. Ja. Gatubeläggningen och det här solgula teglet tycker jag känns påtagligt danskt också. Mm. Mm. Skänker en fantastisk värdighet till stan tycker jag, att man har en sån fin gatubeläggning. Och som jag vet att programmet är strukturerat så att jag pratar i 20 minuter på plats. Och sen så har vi 2 stycken gäster i studion. Mattias Lind som är arkitekt i Göteborg på White. Och Carolina Kaiser som är arkitekt i Stockholm, som är tidigare stadsarkitekt i Stockholm. Och Mattias Lind säger då i studion att alltså, har man en gatubeläggning som Kristianstad har, så kan man ställa vilket fult hus som helst. Aj, aj, aj. För att det håller. Det kommer se fint ut ändå för att det är så propert på de här gågatorna.